I vilken partikel har svavel högst respektive lägst oxidationstal? Så det är bara att sätta igång här. Väte, oxidationstalet plus 1. Och syre, oxidationstal minus 2. Jag har 4 stycken syre, det gör att jag har minus 8 här. 2 stycken väte, så det är plus 2. Minus 8 plus 2, det blir plus 6 här för svavel. Plus 6. Sådär. Och så tittar vi här. Här har vi oxidationstal plus 1. 2 stycken gör att svavel här måste oxidationstal minus 2. Och så tar vi nästa. Här har vi oxidationstalet minus 2 för syre. Och då har vi oxidationstal plus 4 här för svavel. Eftersom 2 gånger minus 2, det är minus 4, och då måste den vara plus 4. Och här så blir det ungefär samma sak. Minus 2 här. Så 3 gånger minus 2, det är minus 6. Jag ska ha kvar 2 eftersom att jag har en formell laddning på 2 här. 2 minus. Så det gör det att svavelfoxidationstalet plus 4 här. Sådär. Så om vi tittar på det lägsta oxidationstalet, det har vi här. Så lägst svavel har lägst oxidationstal. I H2S. Och så skriver jag inom parentes det oxidationstalet minus 2. Och svavel har högst oxidations-I. Och så får vi titta var någonstans oxidationstalet som störst. Jo, det är ju här i H2SO4. I H2SO4. Och där är oxidationstalet plus 6. Sådär.